Det börjar väl början 2010-2011 när vi, eller jag i alla fallet, funderade mycket på liksom hur ska man få liksom mer processorkraft i sin pryl, längre batteritid, förenkla programutveckling, distribution, att saker ständigt är uppdaterade men senast man behöver ladda ner någonting och sådär. Nu lyssnar på ett nytt avsnitt av Heja Framtiden. Podden med Christian von Essen. Jag sitter i min studio på Roslagsgatan i Stockholm. Nu med Thomas Eriksson. Välkommen hit. Tackar. Vi försöker reda ut lite vad du gör och din bolagshistorik. Vi kan konstatera att du är vd för ett bolag som heter UX Stream. Och är ordförande i en moderbolag som heter Cyrus Group. Och där finns även ett annat bolag som heter Companion. Det är korrekt. Men jag tänkte, vi, vi tar det här lite kronologiskt ändå. För att eh, du är ju känd också för ett bolag som heter Neonode. Mm. Som eh, år 2000 typ utvecklade touchscreen-funktionaliteten mm. i mobiltelefon. Mm. Alltså sju år innan då iPhone start. Precis. Kan du ta oss lite på den vägen kanske innan och hur detta kom sig från början? När det började i slutet av 90-talet när vi hade ett uh, bolag som var på med car sharing. Då byggde vi ett system för uh, allokera, boka och uh, över webben uh, olika bilar som man kunde dela i olika konstellationer. Allt från företag till bostadsföreningar. Sen så byggde vi i det sammanvärderingen en slags terminal som man hade i bilen. Och den var väldigt stor. Men den såg ut som en stor mobiltelefon. Den hade en knappsats och en display. Hade möjlighet att kommunicera på nätet och så vidare. Så att utifrån det så tänkte vi så här. Men I och med att vi har byggt en stor så kan man göra en ganska liten. Mm. <laughs> så där föddes idén att. Ja, men, kan man ta det här och liksom miniatyrisera det på ett bra sätt? Men eh, det första utmaningen var ju att liksom fundera på hur man skulle liksom navigera på en sån här pryl. För vid den här tidpunkten så fanns det ju pekskärmar men de styrdes med en penna. Mm. Så de var känsliga för tryck. Och det gjorde att. Man kunde liksom inte svepa med fingrarna eller navigera med gester. Utan man var tvungen liksom att trycka och hålla ner skärmen. Om man skulle köra med fingret kunde man köra med nagen möjligtvis. Ja just det, jag hade en sån Ericsson kommer Som man fällde upp så här, Ja. Flipp och så kunde man skriva med penna. Mm. Precis. Det var ju coolt. Ja, det var coolt. Det, det var det han tänkte. Det är jättepraktiskt. Men... Nej. Ja, så det fanns liksom ingen teknik då för att styra med fingrarna. Så vi var tvungna att utveckla det. Men sen så kommer ju då den här utmaningen att det var ingen människa på den tiden som visste vad en gest var för någonting. Eller swipe eller vad man nu ska kalla det som man mm. använder idag. Så att man satte den här i händerna på, på en vuxen människa, kanske någon över 20 år. Så det första de gjorde var att försöka liksom trycka på skärmen. Och sen när inte det funkade så blev jag väldigt frustrerad och liksom började nästan slå på skärmen. Och sen, så, sen gav de upp. Men sen märkte vi att om man, om man gav det till någon tioåring. Och så fick de leka lite mer. Så tog det kanske fem, tio minuter. Så visste de exakt vad de skulle göra. Mm. Eh, och det kan man se kanske idag också på att det är ganska lätt. Att, alltså barn lär sig ganska lätt gester. Liksom Sveper fram och tillbaka. Det är rätt att begripa. Mm. Så det lär man sig nästan fram, innan man kan skriva på tentbord. Det var den stora utmaningen. Och I och med att det här interfacet var helt styrt av gester. Så det tog ett tag då. Men, men sen så när folk började använda det så började de gilla det. Och när vi lanserade den första mobilen 2004. Så ja, riktade vi oss framförallt till ungdomar. Så var det liksom i marknadsföringen. Och så var det liksom en musikspelare. Man kunde ladda ner program som man kan göra idag. Eller installera olika program som man skrivit själv eller delar med andra. Man kunde ta bilden med kameran och skicka iväg på MMS. Eller e-mail som var på den tiden. Vad hette den? Den hette Nenod N1. Okay. Och det var alltså i princip en smartphone? Ja, precis. Den, den, den kan göra i princip allt det man kan göra idag. Men... Uh... Vad hände då? Flög det inte riktigt? Alltså var det för tuff konkurrens runt de åren just? Nej, det i början var det mest kapitalproblematik. Det mm. var det liksom ständig brist på kapital. För att de som vi sålde till på den tiden var ju mest operatörer. Och de hade normalt när de jobbade med Nokia och Ericsson. Då hade de 90 dagars kredit. Så att om de beställde 5000 telefoner. Då kunde inte vi leverera det. För vi hade inte tillräckligt med pengar för att köpa in produkterna. Sen var det andra att. Inköpskostnaden för produkten. I och med att det är så låg volym i början. Så varenda komponent vi köpte. Blev ett överpris Så att totalsumman för alltihopa blev. En ganska olönsam historia i början. Mm. Så att det är därför man oftast. Är här, man ska göra något, något. slags större förändring på marknaden. Så behöver man ju oerhört mycket kapital. Om man tar Tesla till exempel. Eller Amazon. Mm. så att vi försökte det, men i Sverige så var det ju liksom, Hade man inte på om mjukvara så var det ingen som var intresserad. Utan det var bara hård, om man sa att man var på med hårdvara så då bleknade folk. Så att det var brist på kapital som gjorde att vi inte kunde accelerera liksom. Som vi hade tänkt. Mm. Sen så fick vi 2006 ett... Ett avtal med Samsung som byggde en 3G-mobil med vår teknik. Och fick in lite pengar så vi kunde vi använde som finansiering faktiskt för, för bolaget. Och då med hjälp av det kunde vi också utveckla vår tredje mobil som heter N2. Fyndigt namn. Och eh, som vi kom ut med sent 2006, början på 2007. Eh, så det här var ju typ tre månader före iPhone. Mm. Just det. Men det ska visa sig att ni hade patent på touchscreen-teknologin. Ja, vi tänkte inte så mycket på det. Den tiden, det var 2002, då tog vi ett patent i början med. Som var liksom det här att, från att man sveper upp ner från skärmen så kommer det upp en meny. Sveper man vänster och höger så betyder det ja och nej. Och sen så Svep man längst upp på skärmen så byter man som foldrar. Alltså, ja, om man ska byta fönster. Så det tog vi patent på. Sen vidareutvecklade vi det successivt. Då, så vi tog ganska många patent kring det här. Och egentligen bolaget än idag har ju flera hundra patent. Så det är varit en stor del av verksamheten. Och idag är det extra viktigt för att då säljer företaget sin teknik. Och då är det att vi ännu, ännu viktigare att ha patent på det. Det är ganska svårt att försvara liksom patent när man är liksom ett bolag med tio anställda. Mot typ Google och Apple och sådana här företag. Mm. Som har liksom tusentals advokater. De har inte ens tio, an tio advokater. De har <laughs> eh, och sen så hela Kalifornien är ju köpt av liksom Apple. Och de försörjer ju hela regionen. Eh, så det är ju liksom en viss korruption också där som är svår att hävda sig mot. Vilket vi har märkt på den här rättegången som pågår just nu. Hur långt har man kommit där? Vad står det idag? För ni då? Ni, att... ni har stämt Apple och Samsung? Ja, mm. jag är ju inte delaktig i det här bolaget ska jag bara tillägga. Jag har ju lämnat. Ni har sånt, Nord Nord 20... fortsä, fortsätter. Men du Precis, jag, jag lämnade. Vi har ju två grundar av Neonaud. Och den, den andra grundaren lämnade Neonaud 2009. Och då tog jag över. och... Fortsatte verksamheten och vi noterade bolaget och sådär. Och sen så har en del investerare som var med från början också. varit aktiva och följt med företaget än idag. Så du går och hoppas på en eventuell jättevinst? Här då? Jag hoppas framförallt för de som äger bolaget idag. Och aktieägarna självklart. Att det ska gå så bra som möjligt. Men jag tror det har gått fram och tillbaka till det här. För det är som liksom en lång process. Väldigt kostsam. och Väldigt osäkert, där, just därför att man inte riktigt är på hemmabanan. man är som ett utländskt bolag. Man betraktas ofta som någon slags parasit som ska ta betalt för saker som hände för länge ska ta betalt för saker som hände för länge sedan. Och Men det som är intressant med just Men det som är intressant med just var ju att vi faktiskt byggde en produkt som hade den här tekniken. Så det var inte bara ett patent vi kom på, utan vi byggde produkter som... Som hade den här typen av teknik. Och vi har även licensierat vidare till många bolag som använder det idag. Mm. Sen är det väl så här att eh, de företagen som eh, något indirekt har stämt här via ett annat företag. Eh, I att de de facto inte gått med på att betala licensavgifter. Hade de gjort det som alla andra bolag har gjort. Så hade det inte varit något problem. Men just Apple och Samsung har ju. Vad jag har förstått så har jag inte varit intresserad. Av det. Och det gäller, ju inte, det gäller ju inte bara Neno. Det gäller ju, om vi tar Ericsson till exempel, det är ju konstant fight med de här grejerna. Eh, och vill ha licensintäkter för massa patent. Så det är, ju, det är ju en viktig grej. Men, men, men ganska svår att klara sig är när man inte är i Kalifornien eller i Texas. Eller om man inte är made in i USA så är det liksom mm. svårt att vinna. Det går men det är oerhört svårt. Och eh, den strategin nästan alla kör med nu för tiden. Det är ju att man eh, försöker förklara patent. Och säga att det, liksom, det här är ju självklart. Att när man sveper på en display. Det är väl inget konstigt. Det borde man ju veta att det mm. Och så vidare. Och så vidare. Så att försöka försöker hitta bevis på det. Liksom, obskyra bevis att det är någon som har tänkt i de här banorna på något sätt. Eh, det var något universitet i Japan där det var någon som hade skrivit en uppsats som man skulle göra det här. Det som inte ens är publicerat som de har lyckats hitta. Och så är. Så att det är liksom, ja, de lägger ner oerhörda pengar på att dem. Så, Och det är ju strategin idag för många stora bolag. Det är ju att ta fighten. Speciellt om de märker företaget är mindre. Är det liksom samma size då brukar de också göra upp. Men det är lättaste är att kväva såna här saker. Och det är bara att tillsätta mer och mer pengar och mer resurser. Och, mm. sådär. och dra ut på det också. Så det här, är det. En lång, det här är en lång process som, vad jag förstår, liksom går fram och bakåt hela tiden. Så får vi se hur det slutar, jag har ingen aning. Men det är inte slut än vad jag förstår. Nej, och den som vill dyka ner i det här, det finns en Spotify-dokumentärserie i tre delar. Det är alltså tre timmar. Mm. Som heter Miljardpatentet. Just det. Som handlar om er, mm. er fight. Jag har bara börjat på första avsnittet. Men det verkar ja. väldigt spännande. Ja. Jag måste tillägga att det inte riktigt är vår fight heller. Ja. Om inte annat så är det en uh, fascinerande historia. Och det uh, mm. kan ju bli ett intressant prejudikat om det går igenom. Ja. Nej, men vi hade ju på, när vi ställde upp på Mobile World Congress 2006. Så visade vi vår eller andra telefon. Och då hade vi en hel grupp, en hel stab med människor med blåa skjortor. Vi fattade aldrig liksom vad, vad var det här för några. de var väldigt intresserad och vet hur det fungerade. och liksom, äh, aha, Hur, hur använder man det här? och liksom Han kom tillbaka flera gånger och liksom skärmade oss. Alltså, vilka är de? så här, För de gav galna något visitkort. Så vi, vi kallar dem för, för smurfarna. För att de var ganska nördiga och kring omkring med, med alla de blåa skjortorna. Sen visade det sig att det var apple anställaren mm. Och det här var lite mer nästan ett, ett och ett halvt år före lanseringen. Mm. Så att de, de blev rätt kraftigt inspirerade och gick väl tillbaka till sin... Chef Steve Jobs berättade vad som de hade sett. Och de var runt och scoutade på andra företag. Jag också vid samma tillfälle. För att de visste inte riktigt hur de skulle bygga antenner på den tiden. De hade ingen erfarenhet av det. de försökte samla på sig kunskap hur man byggde antenner. Mm. Och öppnar man den första iPhonen så är det ett härke av kablar och sladdar kors och tvärs. Och, eh, det var därför de limmade ihop produkten. De införde det här att man inte kunde byta batteri längre. Så att de limmade ihop alltihopa för att dölja liksom designen. Men det tog inte så lång tid innan någon plockade isär den där. Och vi kollade hur den såg ut inuti. Och det var ju någonting som och Eriksson var ganska duktiga på i den här tidpunkten. Och hade mycket patent på. Sådär. Så de försökte kringgå mycket av det också. Ja men det kanske blir en bra... Brygga över då till UX Stream. Mm. Som är, spelar huvudrollen idag i, i, din, <laughs> ja, din, i din yrkeskarriär. Mm. Berätta lite, hur, hur kom uh, idén till det? Det började väl runt 2010-2011. När vi, eller jag i alla fallet, funderade mycket på liksom, hur ska man uh, få liksom, mer process och kraft i sin pryl. Längre batteritid, förenkla programutveckling, distribution. Eh, att saker ständigt är uppdaterade. Men senast man behövde ladda ner någonting och så där. Och då fanns det diverse teknik på den tiden. För sån här tunn Att man, man loggar in på någon server. Så kör man kanske Windows från server, så en server. Remote desktop till exempel. Eller TeamViewer som många heter då- men problemet med den tekniken var att det fortfarande är så att man fortfarande så att man kör ett slags program eller något skript på sin device. Och det gör det att det blir fortfarande att den måste belastas på många sätt. Då. Man får inte de här fördelarna med strömförbrukning och låg duty cycle och så cycle och så där. Men vid den tidpunkten så... så var i sin linda det här med 3G börjar komma. 4G börjar komma lite grann. Så här, men det funkar inte speciellt bra. Det var liksom... dålig täckning. Det var dålig liksom hastighet på det. Drog massa ström. Mycket latens. Liksom ja, det är bara liksom inget bra. Så att för några år sedan så när 4G, det här LTE kom med 4G. Så det förstår liksom. Ja, men nu, nu känns det som att det börjar gå. Liksom använda den här typen av teknik igen. Och vårt fokus var ju då på att streama applikationer istället. För man som, istället för att man streamar filmer. Så att man kör applikationerna i datacenter. Istället för att man laddar ner dem och kör dem lokalt i sin browser eller i sin telefon. Så det är bakgrunden. Sen så hade vi då också ett ganska stort intresse av att bygga produkter. Och ska man ta sig an om vad, vilken produkt man än ska göra idag. om det är en, mobiltelefonen, klocka eller några airbuds. Eller någonting som man har på kroppen. Så är ju konkurrensen ganska massiv. Så att, uh, tanken är väl också då att med hjälp av ett sånt här system. Som är då både mjukvara och hårdvara. Kunna liksom bygga olika produkter. kostnadseffektivt som drar lite ström. Uh, och man har en upplevd hög prestanda. Så att uh, man i princip får en, en superdator på armen. Mm. Och det, det som ledde fram då till eh, det som ni kallar för Mobile Interactive Real Time Streaming. MIRS. Mm. Eh, Precis, och det är... Eh, det, vi satsar ju på mobilt då. Det finns ju ganska mycket desktop streaming. Som man kan liksom streama spel och sånt. Och då funkar det bra man har en eh, fiber, liksom fiberanslutning som är fast. Som har väldigt låg svarstid och sådär. Men så fort man kör på mobilt så, så funkar det ganska dåligt. Så att det är det första ordet där som är viktigt. Sen att det är interaktivt det betyder som liksom att det är tvåvägskommunikation. Så streamar man en film så är det som liksom envägskommunikation. Man laddar ner en film och så spelar man upp den. Man kan liksom inte interagera med filmen i realtid. Och sen att det är realtid betyder att det är liksom ingen upplevd svarstid. Och det man vill uppnå är att när man använder och kör en applikation i ett datacenter och sen streamar den till sin mobil. Så ska det upp, man ska tro att man kör den i sin mobil. Mm. Så det ska gå lika fort, det ska svara lika snabbt, det ska upplevas på samma sätt som det. Är. Och det är liksom den stora utmaningen i det här. Så det är det problemet som vi har för några år sedan äh, gett oss an att lösa. och lösa. Äh, det är vi väl ganska hemma med nu. Då. Så vi har liksom, återigen lite nya patent på gång. Och vi har liksom nya grejer på gång. Men tanken är att vi ska då eh, andra företag ska kunna använda den här tekniken också. Då. Så att det är inte vi, bara är vi själva. Men är det hårdvaran ni säljer då? Eller är det mjukvaran? Både och? Hårdvaran är så att om man då vill bygga en, till exempel en mobiltelefon, någon dator, en klocka. Så kan man köpa en slags hårdvarumodul som har all funktionalitet klart. Som man bara kan koppla upp och sen så kan man köra då sina applikationer som det företaget eller vem det nu är som vill ha tekniken. Så man snabbt kan bygga sådana produkter eh, på det här. Det är själva hårdvarulösningen. Sen har vi ett, ett varumärke i det här. Eller det bolaget heter Companion. Så tanken är att bygga Companions. Och det är, vad ska man säga? Det är ingen pryl som är primärt fokus på att göra det man gör idag utan det är mer att leverera AI-tjänster. Så olika hjälpredor eller assistenter eller den typen av funktionalitet. Men att man kan prata då med den här typen av, vi kallar applikationer eller tjänster. Fast i realtid då. Och det är viktigt då när man ska ha en interaktion med dem Man kan inte vänta kanske 3, 4, 5 sekunder på ett svar. Utan. Det blir en ganska akord konversation. när man pratar med någon och så tar det fyra sekunder innan man får svar. Eh, utan, sen är det även då med alla möjliga typer av eh, virtuella assistenter och avatarer som man kan rendera. Man kan interagera med olika spel och realtid. Då. Okej, och det här blir intressant eftersom ni har möjlighet att göra det här blixtsnabbt helt enkelt. Ja, så och vi... superhögupplöst. Precis. Och... För att kompanjen idag är väl framförallt klocka? Ja, så vår första produkt, eller showcase ska jag säga. För vi kommer att göra det initialt i en låg volym. Men med den klockan så kan man spela Counter-Strike 2 på till exempel. 60 bilder i sekunden. Man kan köra olika assistenter, avatarer och så där. Så att den typen av appar, om vi kallar det för det. så vi satsar på då. Så att man kör allting i datacenter. Och framförallt då ekologiska datacenter som ligger i närheten av eh, energi. Nära till energi då. Det kan vara solkraft, vindkraft, eh, vattenkraft då, primärt. Ja just det. För den kallar det för ecological computing också. Är det ja liksom precis. Det, en hållbarhetstänk i hela det här. Ja, så att det är ju, konceptet är också att man ska kunna byta ut batterier. Så hela den här klockan exempel har löstagbart batteri. Som har sitt eget liv och kan innehålla diverse funktioner i sig själv. Som man laddar sen trådlöst och är vattentätt. Så då kan man istället för att liksom lägga klockan och vänta på att den ska ladda. ...ska man bara sätta i ett nytt batteri. Och så kan man lägga batteri på laddning. Så det är en separat modul. Mm. Det är det ena för liksom att kunna göra en hel hundraprocentig återvinning. Och det kommer lagkrav här i Europa. Jag tror 2027 att man måste kunna byta ut. Även i alla produkter. Konsumenter produkter måste man kunna byta ut batteriet. för att kunna återvinna det. Mm. Så att det kom, man kommer tillbaka till det här som var på mobiltelefonsidan. Innan Apple. Som, där man faktiskt kunde ta ut batteriet. Sätta i ett nytt. Det kommer tillbaka igen. Så det är det ena. Det andra är att när man kommunicerar. Från sin mobil till exempel till USA. Fram och tillbaka som man gör med alla sina applikationer. Om det nu är WhatsApp, Facebook, Instagram och så. Som hela tiden ligger och kommunicerar med servrar på andra sidan jorden. Så att för att skicka de här signalerna fram och tillbaka så drar det väldigt mycket ström. Så att det man vill göra är att korta ner den fysiska sträckan. Från sin mobil till datacentret då, där saker ligger lagrat och så vidare. Och eh, det är ett sätt att minska liksom, totala strömförbrukningen globalt sett. Och det är ganska mycket energi som går åt. Det var någon som hade räknat ut att det gick eh, att ske göra en Google-sökning. Det var som att ha en 60 -watt lampa på i en minut. Mm. Det som händer med en Google-sökning är att det rasslar igång massa saker som man inte tänker på. Eh, och det skickas eh, elektriska signaler fram och tillbaka som drar massa ström. Det andra är då att. Själva datacentret där alla applikationer körs. Att det är placerat på rätt ställe. Och att det byggs med miljövänliga liksom materialval. Och att det finns energiåtervinning. Så att den överskottsvärme som alstras av ja, alla AI-grejer som ska byggas fram. Här. Det återvinner man och kan göra till exempel pellets av. Så att man har en värmeväxlare som. Växlar om värmen och man kan också använda för kyla till exempel. Och så så att det finns många sätt. Så det är lite olika grejer som går under det här. Men det handlar i slutändan om att ha ett miljövänligt alternativ till det som finns idag. Men vill ni ge det in i datacentervärlden också? Nej men vi, vi säger så här att motorvägarna är det vi, vi bygger. Det. Och det går ju över befintlig infrastruktur som 5G, 4G. WiFi och andra trådlösa standarder. Eh, sen sysslar vi även med en del specifika radiostandarder som ultra wideband för att kunna få ner strömförbrukning ytterligare. Och sen så gör vi mjukvaran som går på det Och sen bilarna som kör på det det är själva applikationerna. Eh, sen infrastrukturen, eh, ja, det är ju operatörer och så som står för det. Och det är en icke-monopoliserad marknad som i global, Det finns inte en spelare. Det finns ganska många olika operatörer i olika länder. Eh, och inte en som är så ut, som inte är dominant. Så att säga. Om man tar, jämför med mobilmarknaden så är det liksom Android och Apple. Det finns, det finns inga andra. så Det, det är intressanta med det är att det är liksom en slags eh, demokratisk liksom datatrafik. Och eh, det andra är ju då att vi, vi kallar det för Last Mile AI. Så att som, vi ska koppla ihop de här superdatorerna som kör alla de här AI-tjänsterna med devicen av sin mobiltelefon. Eller om det är på AirBuds eller sin klocka eller tv eller vad det nu är. Det är det vi gör. I och med att du, kommer, du kan inte köra den här typen av superdator standardkrävande applikationer i din mobil. Det kommer inte gå. Du kommer dra för mycket ström om inte annat. Mm. Så att, jag menar, ett, ett här datacenter kan ju, kan ju dra liksom en, en halv megawatt effekt Som bara kör kanske en sån AI-tjänst som ChatGPT till exempel. Och att få in det i en mobiltelefon är ju liksom helt omöjligt. Med dagens eh, kända teknik i alla fall. Ja, sen finns det väl också dataintegritetslag-problematiken med ja. att ha server i USA. Mm. Gör att eh, det blir känsligt att skicka. Data, ja, över dem, precis. så Det är det är, personligen, det är väldigt reglerat i Europa med GDPR. Och, eh, sen är det även företag. Många stora företag som vill ha olika typer av AI-tjänster. De vill ju inte ha allt liggande hos Amazon i USA. utan De vill ju ha, distribuera dem runt världen. Och kontrollera de här grejerna själva. Och det är därför det säljs så mycket sån hårdvara just nu. För att det är ingen som vill att en ska sitta på allt. Utan eh, man vill ha sitt eget, liksom, eh, sina egna modeller. Köra på sina egna datacenter och så där. Eh, och distribuera ut dem på, på ett sätt som gör att de är nära användaren. Då. Och så pratar man om operatörsnätverket så vill man ju helst att den ska stå liksom, i anslutning. Eller helst inne i operatörens nät. Så man är så nära sin mobil som möjligt. Då, för att få ner strömförbrukning, svarstider och så där. Eh, det andra viktiga som vi ser är att. Eh, man vill ha allt i datacentret. Då. Så att i många initiativ idag är det att man. Vill köra någon liten grej på sin mobil. Och så, så använder man sig av datacentret med en annan funktion. Men det funkar inte när det är i realtid. Då. Så till exempel om du ska översätta någonting i realtid. Eller om mm. jag pratar med dig på engelska. Och så blir det svenska i dina hörlurar. Då funkar det inte liksom om det är någon svarstid. och det måste gå instant. Och då vill man ha. Först själva till exempel ChatGPT i datacentret. Och sen vill man ha en språkmodell som översätter till olika språk. Fram och tillbaka. Och så kanske man vill ha någon slags filter på det också. Som gör någonting mer. Filtrera bort eh, liksom olämpligt innehåll eller vad Och det liksom måste vara på samma, samma system. Mm. Det kan man, man kan dra ett i USA och ett här. Och så där. Det blir för, för mycket svarstider. Då. Uh, och då finns det ju ingen poäng att ha någonting egentligen i sin mobil. Eller i sin pryl. Förutom att man får resultatet av den här beräkningen. Just det. Och det kan ju vara i form av liksom en videoström. Man ser någon avatar som sitter och pratar med en. Till exempel en polare eller en doktor. eller något sånt där. Och sen att, uh, att, att det svarar direkt på det man säger. Uh, om man nu ska prata med dem, mm. Eller hur man nu interagerar med dem. Så du ser framför dig hur vi kommer gå mot en betydligt mer decentraliserad uh, datacenter-infrastruktur. Mm. Uh, där fler mindre, grönare, europeiska datacenter kommer ta form under de ja, kommande åren. precis. Man vill inte ha liksom, en... <här> Risken är det blir för centraliserat i att det blir som monopol på det. Mm. Och, och idag är det ju liksom Microsoft och Amazon som är de stora... Liksom målkänsleverantören som nästan har monopol på det här. Och det är ganska farligt ur konkurrens. Dessutom så supportar inte de här datacenterna realtidsapplikationer längre. Då. Så att de kommer att få bygga om allting. Utan datacenter idag levererar framförallt fillagring, databaser. Och outputen från en applikation är oftast en hemsida som man kör i sin browser. Så att det finns liksom ingen, ingen, det kommer inte ut några pixlar i det här. Utan det är en hemsida som är output. Uh, och det är det man brukar kalla för molnapplikationer liksom, som körs. Uh, och det funkar inte när det blir allt, nu blir realtid med AI. Liksom. Det går inte att köra hemsida längre på det sättet. Så att där kommer det att, ja, kommer det att bli en väldigt stor förändring kommer man se ganska snabbt nu. Och vilka tar den handsken då så att säga? Ja, det är väl olika företag. Vi försöker bygga liksom våran del, just den mobila delen som vi är fokuserade på. Vi tror att marknaden är störst på mobilt. Och så försöker vi vara, liksom, hade det funnits en sån här lösning som var bättre än våran, då hade vi kunnat använda den. För det vi egentligen vill göra det är att bygga produkterna och tjänsterna som går ovanpå det här. Så man har ett slags liksom transportlager här och data fram och tillbaka och även mobilnätet som är klurigt. Om det fanns då skulle vi kunna använda det. För det är egentligen det vi i slutändan vill göra. Så alltså bygga den här typen av produkter. Mm. Och eh, även jobba med andra företag som bygger nya produkter och tjänster ovanpå det här. Ja, det, det är så himla mycket nu just inom AI. Det finns alla möjliga typer av liksom, grejer man kan ha det här till. Det, det får vi se. Liksom. Men det, det investeras ganska kraftigt i det. Och Det investeras mycket i datacenter. Det investeras mycket i superdatorer och den typen av produkter. Och det kan man ju se på några av de här större bolagens kvartalsrapporter. att Tittar man på, på de som gör grafikacceleratorer så omsättningen för tv-spels grafikkort är kanske då ett par procent jämfört med datacenterdelen som kanske är 60-70 procent av omsättningen. Så det går ju åt det hållet liksom att mer och mer läggs i datacenter, mindre och mindre i mobilen. Men sen ska man ju veta då att det finns några bolag som fortsätter att sälja dyr hårdvara. För att det är stora marginaler på det. Och det är de stora mobiltelefontillverkarna Apple och Samsung som tjänar oerhörda pengar på att sälja mobil för 10 000 kronor. När man med en sån här lösning skulle kunna göra en för 1000 kronor som är lika snabb. Eller snabbare till och med. Om mm. man tar en sån här klocka så är det väl liksom. Kan man ju få en upplevd prestanda som är tusen gånger snabbare än en mobiltelefon. Men har ni någon operativsystem i klockan? Eller hur ja, det blir ju helt operativsystemlöst. systemlöst. Mm. Så att man, man har inget behov av någon. Det finns ingen appstore längre. Det finns ingen, eh, man kan distribuera det här precis som man vill. Och nå ut till alla den här typen av produkter. Via, eh, antingen så hostar man det här helt själv. Eller så går man via våra system. Så att är man ett företag och vill liksom ha den här typen av tjänster och vill ha ut det så kan man köra själv eller så kan det hostas på, via andra bolag eller oss. Vill ni nå liksom spelmarknaden och AI-lösningar? Nej, det är appmarknaden. Det är, det är, ja. Vi streamar appar. Det är det vi gör. Sen kan de apparna, det kan vara också ett helt operativt system. Jag skulle kunna köra Windows på min klocka. Eller Linux, eller kunna köra liksom vad som helst. Så att det, det finns ingen begränsning i vad man streamar. Utan det är egentligen pixlar och ljud och andra typer av mediakomponenter. Åt det ena hållet och åt andra hållet så är det mycket sensorer och grejer som kommer. Som man försöker bearbeta också i realtid. Så att uh, vi, vi sätter inga begränsningar så. Utan det, det får man göra själv. Men det intressanta är ju då att helt plötsligt så kan du ju då. Aggregera applikationer. Så man, till exempel kan man göra en, en, en applikation som hostar andra applikationer. Så jag kan ta till exempel tio olika sociala medier. Så kan jag eh, På en server kan jag klippa och klistra i dem. Och eh, sätta ihop ett nytt flöde som jag sedan presenterar på min mobil. Mm -hmm. Så jag kan liksom ta bort, till exempel om det kommer någonting, eh, någon våld eller barn pornografiskt grej ska kan jag ta bort det i realtid på en service så att det aldrig, aldrig syns till exempel på min egen mobil. Eller jag kanske inte gillar gul färg, då kan jag ta bort det. Liksom. Jag vill inte se den typen av information. Jag kan ta bort, ta bort initierad reklam, jag kan göra massa olika intressanta grejer. Så att eh, man kan liksom eh, sammanfläta och göra nya intressanta appar som hostar andra applikationer kan man säga. Ja, skulle du kunna ha en aggregerad sociala media app? Ja. Som visar alla mina flöden? flöde? Mm. E ja. Eller en aggregerad nyhetsapp? Och sen har man en AI-assistent som är inne på dina sociala medier. Och rör runt i olika saker. Och hjälper till. Och liksom är din bästa kompis. Jag alltid gör det bästa som är för dig. Ser till att du får de bästa villkoren. Ser till att liksom förhandlar. Svarar i telefon eller vad det nu är för någonting. Och det sen kan man då liksom flika in i den här typen av flöden- Så att man kan få det man vill se. Man vill kanske inte vill se visst innehåll till exempel. Det finns ju många sociala medier som presenterar direkt olämpligt innehåll. Som folk mår dåligt av. Och då kan man liksom utan ens sett en bildruta. Så kan vi ta bort den liksom, direkt. Mm. Eller kan vi förvanska den också. Vi kan liksom, Om det är statsministern som pratar. Så kan det låta som Bart Simpson. Eller man kan liksom ändra på saker i realtid också. Mm. Innehåll. Eh, utan tidsfördrängning. Så både då U-Extreme och Companion. Det är någon slags eh, brygga in till eh, en värld där vi faktiskt har varsin egen eh, AI-assistent. I en enhet mm. på kroppen någonstans. Ja. Som lär sig hela tiden mina preferenser. Och kan. Mm. Med rådgivning. Ja, vi tror ju att det är med wearables. Alltså här, saker man har på kroppen är det mest intressanta liksom, området. Sen finns det ju liksom datorer och tv-apparater. Men liksom saker som är mobilt som är batteridrivet. Och då är det ju privärt kanske klockor. Då, för att det är folk mest vana vid. De kan ju se ut på olika sätt. Då. Eh, någon form av mobil enhet som ser ut som dagens mobiler. De kan vara tunnare, mindre. Andra formfaktorer. Man kan vika ihop dem eller vad det är för någonting. Och sen har du någonting som du har i öronen. Någon form av earbuds Eller ja, någonting som också är batteridrivet. Som också är trådlöst. Det är inga sladdar som man springer omkring med. Det är ju till exempel en av militärens största problem för soldater. För att de har så mycket sladdar runt omkring. Därför att många sådana här radiosystem går ju att avlyssna. Och man kan pejla in folk. Så att det är väl liksom det här med sladdar. Det, det, det började vi med på 2001. Så det är försvunnit med, nästan nu då. Om man inte önskar någon slags extremt bra musikkvalitet. så Ska man använda en sladd fortfarande. De tre produkterna tror vi liksom kommer stort. Det andra stora området som vi tittar på. Det är ju självkörande bilar och eh, leksaker. Som vi tror också kommer, kommer förändras rätt mycket. Mm. Så att istället för att man har eh, självkörande bilar. Med en superdator i varje bil. Eh, så skickar man alla sensorer och signaler direkt till en superdator som står i datacenter istället. Och då kan man få oändligt med kraft. Man kan få ja, det man behöver. Och Man kan ju se det att många bilar som har kommit ut idag som påstås vara självkörande har ju uppgraderat sin hårdvara flera gånger och den är fortfarande alldeles för långsam. Den för lite minnen, för långsam. Det är ingen bil som kan köra själv idag. Så att om man vänder på det istället då så tror vi att man, den självkörning som behövs är en slags fail safe funktion. Så att bilen stannar vid vägen till exempel om man är inkapabel att framföra bilen. Eller om eh, uppkopplingen bryts mot eh, sin central. Och eh, då kan också bilarna kommunicera med varandra som är viktigt. Förstå vad de ska göra och så där. Synkronisera när man ligger i en kö till exempel. Eller synkronisera när man ska köra in i någon fil. Eller... Så. så det är någonting som, som många tittar på också nu då. För att det verkar som att det är nästan helt omöjligt att lösa det problemet. Eh, det går liksom med enkla situationer. Men så fort det blir en komplicerad situation. Och där datorn inte är tränad för det så liksom fejlar det. Och om du är ute och kör och sen så helt plötsligt så måste du ta över. För datorn inte vet vad den ska göra. Så på en sekund så kommer det ju krascha. Det kommer liksom, folk kommer ju dö. Och jag tror ingen vill sätta sig i en sån bil där du ska ta över på en sekund. och så kör du in i, i krockar. Det är, en, det är en grej som, som är intressant med det här också. Som man kan använda tekniken till. Och vad sa du om leksaker? Ja, leksaker. Man kan ju gå in på en leksaksaffär. Det är ganska tråkigt. Och eh, många barn av de, de får någon rolig leksak. Men sen går de ofta tillbaka till om sin mobil. Eller leker med den istället. Det är olika typer av liksom roliga kompisar, tamagotchis, avancerade former av sån här som man kan snacka med. Man kan lära sig massa saker. Det finns ju liksom min chatt, GPT den typen av finns ju all information på hela internet. Och alla böcker som någonsin har skrivits finns ju liksom lagrat. Så att det är en väldigt bra lärare. Man kan lära sig språk, man kan lära sig. Saker så att det kan ju bli så att man, man nästan ja, kan ersätta en sån här leksak med sin lärare. Både roligare och mer intressanta och lära sig något nytt. Då. Så den typen av produkter tror jag liksom kommer också. Nu ska inte vi göra alla de här men vi gör förutsättningar för att den typen av produkter. Mm. Och då är det liksom, får vi inte dra någon ström, det ska vara billigt, det ska vara enkelt att distribuera, det ska liksom gå snabbt ut till marknaden. och Leksaker normalt sett får inte kosta så mycket. Där. Så att där bygger vi och levererar vi hårdvara för det. För de företag som vill göra den typen av produkt. Mm. Häftigt. Mm. Jag brukar fråga vad är ditt bästa tips för att göra världen bättre i framtiden? Ja du. <laughs> Jag tror ju att det vi har sett mycket man har hållit på med är att folk är inte egentligen så miljömedvetna som, som de verkar. Man liksom, de säger en grej och gör någonting annat. Det kan man ju se i utvecklingen av världen. Att det är liksom, utsläppen ökar ju bara hela tiden. Och lösningen på det som globala utsläppsproblemet till exempel. Om man tycker att det är en bra grej. Det är kanske inte är att bygga fler bilar. Utan det är kanske är att bygga färre bilar egentligen. Oavsett om de går på el eller inte. Mm. Uh, uh, och trafikproblemen orsakar också utsläpp. Så man har köer och sådär som orsakar väldigt mycket utsläpp. Så distributionen av. Det eh, kan man nog göra betydligt bättre. Och det kan man göra med det vi håller på med. Där man liksom synkroniserar bilar så att det inte blir kör och sådär. Som är mer viktigt än att producera bara elbilar. Sen är det väl eh... Små saker hela tiden. Det finns ingen liksom den ultimata lösningen att lösa alla problemen. Men för att göra världen lite mer underhållande, lite roligare. Så tror jag liksom det här med, med nya AI-grejer kan bli rätt kul i olika sammanhang. Uh, då gäller det gäller bara att få ut det till, till användaren liksom så att den kan använda det. Det, det är väl det vi försöker bidra med. Uh, om det nu är leksaker, eller det kan vara vuxen leksaker också. Men det, det, det är den typen av produkter. Och uh, alltid ett stort underhållningsvärde. Då. Det är liksom ingen lagd svarar och liksom responsivt och billigt. som man också kan... Demokratisera information för att idag är ju information väldigt begränsat i utvecklingsländer. De har ju inte tillgång till information som vi har. Så att om man kan få ner priset och få ner strömförbrukningen så kan man täcka en större del av världen som kan få tillgång till den här AI-informationen. Och likadant där, Och kanske skolsystemet helt ändras så man kan använda den här typen av för att lära folk och klara sig själva då, som är en av de viktigaste grejerna för eh, utvecklingsländer. Så information tror jag som är den stora grejen som gör att man kan ta sig ur fattigdom och så. Mm. Har bra lästips eller poddtips? Ja, den här podden, <laughs> jag brukar säga. Nej men eh, jag lyssnar egentligen faktiskt inte så mycket på poddar, om jag ska vara helt ärlig. Men, eh, det finns ju de här internationella som är rätt kul med han Lex Friedman. Ibland, som jag mm. kan lyssna på ibland. Uh, men det är väl det kanske mest för att det är roliga personer och så. Jag vet inte om han är speciellt bra så. Men, men han lyckas ju ändå attrahera rätt uh, mycket inom så här med AI speciellt. Han ja, har bra kontaktnät. Ja exakt. Mm. Uh, så det är väl det är bland jag har. Förutom din podd. Nu, men, men, det finns ju en del andra mindre poddar också i Sverige. Som skriver mycket om entreprenörskap, utveckling, ny teknik och sådär. Om man är intresserad av det. Vem tycker att jag ska intervjua? Det skulle ju faktiskt vara kul att ha lite mer. Kanske inte en specifik person. Men ett specifikt område. Och det är det här med. Som vi i Sverige ändå nu. Måste ansa att vi är rätt bra på. Det är ju 5G. 5G, 6G och höj uh, I och med att HAI inte längre får leverera sådana. Så är det liksom, Ericsson är nästan blivit monopol på det. Igen, med Nokia. Vad ska man liksom- vad ska man ha det till? Det skulle jag vilja liksom veta mer om. Vad, hur man resonerar och tänker där. Uh, för jag tror att vi är lösningen på det. Det vi gör. Liksom att- med 5G kan man verkligen få sådana här grejer att flyga. Göra självkörande bilar och man kan göra liksom allt möjligt. Sin gräsklippare eller självkörande och robotar olika former. och olika och former. även mobiler och den typen av pilar. Och även mobiler och den typen av Så att där skulle man ju vilja förstå mer hur man tänker. För det känns som att det finns inget kunddriv. Det finns ingen som driver... Mig som, som konsument när jag har ett, stoppar i ett SIM-kort, var liksom, vad ska jag ha det till? Jag märker ingen skillnad mot 4G-laddningar, någon hemsida eller vad ni gör för någonting. Det, är, ja, det kanske går lite fortare men det är knappt märkbart. Det andra är väl eh, liksom, att det finns bolag i Sverige som bygger hårdvara. Typ eh, Koenigsegg till exempel som bygger bilar. Det är ju väldigt mm. unikt. Så det är ganska få bolag i Sverige som bygger liksom hårdvara. Och De tycker jag man ska lyfta fram lite mer. För oftast är de så här ganska lågt värderade och ingen är så intresserad av det. Men det är ändå det som bygger mycket av infrastrukturen som många lever på. Så den typen av individer skulle man vilja höra mer av. Mm. Ja. Bra, då ska vi avrunda. Tack snälla Thomas Eriksson mm, för att du kom till Heja Framtiden. Och um, uxstream.com, om du vill veta mer om den teknologin. Och sen uh, companion uh, utvecklingen finns då på en sida som heter platinum.com. Ja, och platinum correct. är då själva varumärket. Det är vår första produkt under det bolaget. Det. Finns det inte försäljning idag? Eller? Vi, vi, har, vi har kommer börja med försäljning här innan årets slut. Uh, vi har börjat med en lite marknadsföring och sådär. Det kommer säljas i väldigt låg volym och det kommer vara en i början en ganska exklusiv produkt som ja, säljs. Där vi mycket kundanpassar liksom, här streaming streamingapparna och de här AI-tjänsterna för de individer som använder det. Eh, sen finns vi på TikTok, eh, Instagram, Facebook, eh, Twitter och sådär. De här vanliga sociala medierna. Och eh, som, som du nämnde är- den sidan kan man gå och kolla på produkterna. Och sen har vi vårt moderbolag Siris Group. Har också en hemsida för investerare och sånt. Som är intresserade av att investera i den typen av teknik. Just det. Det alltså X-I-R-I-S. Precis, som med X-Siris. Precis. Så det är de tre bolagen vi har i den här sfären. Och det är alltså Siris Ja, precis exakt. Bra. Tack så mycket för att du kom hit. Nästa gång fortsätter vi med annat ämne. Jag heter Christian von Essen. Kolla in hejaframtiden.se för alla intervjupersoner och mina projekt. Prenumerera på nyhetsbrevet som ligger på Substack. Och vi hörs nästa gång. Tack snälla för att du lyssnade.